شالوم شالوم بيتسب إزابير أملاخ كما يتأنيحكم حيسان قد فشاملين قد سنود ورمير لو مدما كم تقول لي جي حزنا لكم متى نزبلت معلت زخون زبلتك على حزنا متينا لنا وإذا هو بكميت متداغل كأودت بست أودت فدن بست داغن لو من كافولك قال كل انتنا ومفلاي نزبلت كبري وداغنس أودي avskilja sig helt för ett bättre härlighet. مفلاي بتعمي أقداسيو Att avskilja sig är en jätteviktig punkt. እግዚአብሔር አምላኽ ኣብ ህይወትኩም ክሳዕ ክንደይ ኣባኹም ዝቕመጦ ክብሪ ክገልጾ እዩ ዝውሰን ክሳዕ ክንደይ ነቲ ክብሪ ምፍላይ ተላሚድኩም Till vilken nivå ni kommer få se Guds härlighet över era liv, det han har kallat er, det med det mått ni kan avskilja er för att leva till det. መንፈሳዊ ዓለም ከም መጠን ጥልቕ ኢልካ ዝኣተኻየ ነደገ ዝግለጽ Den andliga världen, det är med det måtten du går in i djupet av det som det manifesteras i ditt liv. መንፈሳዊ ዓለም ከም መጠን ንዕኡ ዝፈለየካ ይበኣኻ ዝግለጽ Den andliga världen, det är med det mått du avskiljs för att leva det som det manifesteras via ditt liv. ስለዚ እግዚአብሔር አምላኽ ክብሩ በኃይል በህይወትና ክገልጾ ደልዩ Så Gud Fadern vill manifestera sin storhet stort via våra liv. ግን ክብሩ በኃይል በህይወትና ንክገልጾ ግን ከዓክት ነቲ ክብሪ ዝዓግት ዘበለ ነገር ካባና ክእለኻ ደልዩ Men för att Gud ska också manifestera sin storhet via våra liv så vill han också att vi avskiljer det för allt som kan blockera och stoppa det. بكل انتناناسي نتخبر خنمتش إدليو För han vill att vi ska vara tillgängliga på alla sätt för att vi ska kunna passa för att manifestera hans stora härlighet. مصحف قدوس قداماي تسالونكي 5:23-24 I första Thessaloniki brevet kapitel 5 vers 23-24. أملاخ سلام بعلو نقول انتناخم يقدسو بتمسعات يسوس كريستوس بزولو منفسكم من نفسكم من سقاكم من بزي منك كركب يتحلو اتزتصوعكم زولو أمونيو نسون كغبريو Jesus är, må fridens Gud själv helga er helt och fullt och må er ande, själ och kropp bevaras hela så att ni är utan fläck när vår Herre Jesus Kristus kommer. Trofast är han som kallar er, han ska också utföra sitt verk. مقداس مالت مفلاي مالتيو Att avskilja sig betyder att helga sig. أملاخ نمنفسنا راح يكون انكفليو زدلي Gud vill inte bara avskilja vår ande. نقول انتناخم يزبلك على أملاخ Guds ord säger att han vill avskilja oss på hela oss. ننفسنا نعوخ فلي دليو Han vill avskilja vår själ till honom. سجانا نعوخ فلي دليو Han vill avskilja vår kropp till honom. مخنياتو كمتا أم منفسنا كبرو إتيوزولو أب نفسنا أب سجانا خا كبرو قولت أدليو Så som han har tagit in sin härlighet i vår ande så vill han också ta in det i vår själ och i vår kropp. سلازي بخل انتنانا أملاخ مفلاي كن الله مدالنا Så det är därför det är viktigt att vi lär oss själv att avskilja oss helt och hållet till Gud. بزحات كريستيانات شجرنا نتندليا كبر سلازي نفلاي Det är många av oss kristna, det vi gör misstaget är att vi avskiljer oss inte för att se det härligheten vi längtar efter. سلازي እግዚአብሔር أملاخ نمنفسنا داغن بمولاد نعو مسفلي قتيلو دما نفسنا نخنفلي متى نخبرو منفس قدس يورناي Och det var Gud Fadern i början när han blev frälsta, han gav oss han avskilde vår ande till honom. Och hans längtan är att vi ska avskilja sin kropp själv, det är därför han gett oss sin heliga ande. سلازي منفس قدس عدل انت داهيبنايو نعو زتفلي أمرو إدبنا Och då när vi ger möjligheten för den heliga ande arbeta i våra liv, det vi gör är att han gör oss sinne som behagar honom. كابرس حساب كاب قيمتا خمنا من دوصا أمرو إدبنا Han gör oss ett sinne som är avskilt från fördömelse, från hat, från avundsjuka, från förtal och sånt. ناي كريستوس أمرو إدبنا Och han gör oss Kristi sinne. مخنياتن بوزح السبات نتوشت أمزول خبرنا بسقوم نخيوصا أمرو ميزعكتو Och många människor för att inte se Guds härlighet över deras kropp, det är deras sinne som blockerar dem. انت دا أبو أمروهم بزوح قيمتا بأسي منا من ملي إلو خوينو جينا يتفلينا أمروهم Så om er sinne är helt upptagna av förtal och ni är arga, ni är bittra, er sinne är inte redan avskilt till Gud. نصحف قدوس كالا تيموثيوس 1:6-7 I andra Timoteus brevet kapitel 1 vers 67. بز مخنيات إذا أملاخ منفس حيلن فقرن قطعتن انبر منفس فرحات أيهابنا نمو نتي بمنبار إيديا بخازلو وهبت أملاخ كتحدث وذكرك الله. Det står därför påminner jag dig, låt Guds nådegåva flamma upp igen, den som finns i dig genom min handpåläggning. Gud har inte gett oss modlöshetens ande, utan kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande. إذا منفس فقرن قطعتن يلوا زلو
Den hade det står självbehärskningens ande. إذا قطعت نيلوا زلو سل sound mind ياتزارب. Den pratar om ett sinne som är i stillhet. Sound mind مالت كأسرعت زلو أمره مالتي. Självbehärskning och ett sinne som är stilla betyder ett sinne som har kontroll. نحساب أملاق زتفلي أمره. Ett sinne som är avskilt för Guds tankar. كم ذا عينة أمره إمام فسكو ساوشت نحيزو لنا زلو. Det är en sån här tankese som den heliga ande har i oss. سلازي انت دا عدل يبنينت منفس بز أمره زجير قوزات أرناي. Och om vi gör utrymme för den heliga ande så kan han styra våra tankar genom hans tankar. أمرنا مستحدث سجانا دم قدسن هي وبهزب المسوات جيرنا هنقربينا. Och när vårt sinne är förnyat så kommer vi kunna frambära våra kroppar som ett heligt offer inför Gud. شعوب بكل انتنا نوع خام فلايستل على نايجزي أبير كبر بيوتنا خفسس كجمري. Och då kommer vi få se, eftersom vi är avskilda helt och hållet för Gud, kommer vi börja få se Guds härlighet manifestera vid våra liv. Så det är en stor härlighet som väntar framför er. Så avskilj er genom Guds nåd för det härligheten. Gå inte som ni var innan. Ni är värdefulla. Guds frid.